Bianca Ingrosso försvarar hårt kritiserade Bara Vara. Kursgården Bara Vara har den senaste tiden blivit en het snackis i kändisvärlden. Bianca Ingrosso, som i början av året gick ut och pratade öppet om sitt dåliga mående, försvarar nu kursgården som hon menar har hjälpt henne att må bättre. Folk får tro vad de vill, det bryr jag mig verkligen inte om, säger Bianca. Samtidigt varnar nu en psykoterapeut för att alternativa terapiformer, lik den som praktiseras på Bara Vara, faktiskt kan vara skadliga. Speciellt för den som bär på sårbarhet för psykos eller trauma.